thank <laughs> you Välkomna till ett nytt avsnitt av Sportklubben. Idag är det jag och Ali här i studion. Som vanligt. Eller det var ett tag sen nu? Ja, det var några veckor sedan. Mm. Mycket frågor har kommit in. Men väldigt, väldigt många frågor är samma frågor. Så man kan säga att det inte är så många frågor också. Okay. Hur man väljer att se det. De tycker väl lite lika där ute i stugorna. Mm. Eh, skitkul att engagera er. Det är säkert en del som tycker att det är lite jobbigt att ställa de här lite kniviga frågorna efter en förlust. Men det är bara att köra på. Det är liksom syftet med programmet. Att kunna ställa och... Ställa Så, så till är Skitkul att ni ställer frågor. Sen märker vi att det är, lite, att det är en lite annan ton när vi har vunnit. Och när vi har förlorat. Det kan bli lite mer privata frågor. när vi Och har vunnit. Och nu är det rent sportsligt och taktiskt. Men det gillar väl du? Ja, det gillar jag. Mm. Hur är läget med dig? Helt okej. Okay. Mm. Jag håller på och förbereder Blåvitt. Nu, så att, ja, det är helt okay. mm. Innan vi kör igång så ska vi pusha lite för söndagens match mot IFK. Eh, Halsdukens dag. Vi har inte tryckt på det jättemycket än men vi kommer göra det nu de sista dagarna. Eh, vi kommer sälja halsduken för 150 spänn runt och på arenan. Och De flesta av er har ju redan halsdukar så se till att ta på er den på, på söndag. Så skapar vi ett fint, en fin inramning där. Eh, som vanligt trycker vi på förköp. Det kommer vara vanliga insläpp nu igen som jag förstått det. Inget special för Västra Stå. Men köp för köp. Det kommer bli mycket folk på söndag. Så att, eh, kontoret kommer inte vara öppet på lördag och söndag för biljettköp. Så att, eh, Örebro kompani, fredag, lördag, och eh, vårt kontor fram till, till och med helgen. Då. Eller till helgen... Blaj. Idag dag blajar vi. Mm. Du, Alik, om vi pratar lite om inledningen av säsongen. Två av fyra vinster. Du vi gillar inte att prata om summeringar så här tidigt, men vad säger du? Om, om du ska summera lite grann? Nej, men alla matcher har, haft olika, eh, det har sett olika ut så att det går inte riktigt att säga att man kan se någonting, eh, någon trend av något sätt. Utan mm. eh, vi har börjat ganska så bra i de flesta matcherna. Mm. Eh, vi har lite för dåliga att och, och göra liksom pricken över mm. Och Sen har vi släppt in mål och så har vi tappat tråden lite och sen så har vi jobbat oss tillbaka och så har det kommit en ny kalldusch typ. Och sen har vi försökt och på men inte fått dit dem. Då. Så att, eh, det är de två förlustmatcherna, i vinstmatcherna så har det också varit lite olika. Helt okej okay i Helsingborg förutom 10 minuter. En bra andra halvlek där. Och Jönköping hemma här så tycker jag att vi var rätt så bra rätt så mycket faktiskt. Mm. De här höga topparna och djupa Dalarna, behöver man komprimera dem och hur gör man där liksom? Nej men det är det alla vill men sen är det så att vi har ju spelat tätt nu också då får man också komma ihåg att det är väldigt få dagar mellan. Så att det kan vara fysiska saker som gör att det blir så också att, mm. att det går upp och ner. Men om du tittar som jag har sagt att Allsvenskan ska bli i år så är det precis så hittills att är, de kan vinna med 4-1 och få får man stryk med 5-1 och vinner med 3-0 och får stryk med 3-0. Det är mm. ju det är ett jätteinbo i år Allsvenskan. Och, det gäller ju att, att verkligen, verkligen inte vara så dålig när man är dålig utan att man försöker få någon poäng då och håller ordning på försvarsspelet framförallt. Mm. Eh, där har inte vi riktigt kommit dit jag vill än men att, eh, vi tar steg hela tiden. Mm. Är det främst försvarsspelet som du tycker att vi behöver utveckla? Eller? Eh, man, vi vill utveckla alla fem delarna som vi alltid pratar om men, mm. men försvarsspelet kommer vara viktigt i att vi ofta har mycket boll och sen så på kontringar och, och lite sådana saker och andra ball efter fasta och sånt som vi behöver utveckla. Så att det är någonting vi pratar mycket om. Mm. Allsvenskan är stort då? 16 lag, Nå något som har stuckit ut tycker du så här långt? Ja, Nej, ganska, ganska så väntat. Uh, inte att falken börjar noll poäng men uh, att, uh, att det skulle vara så pass tätt och jämnt, det, det var jag helt övertygad om. Mm. Inget lag som... Östersund fick väldigt mycket rubriker efter första matchen mot Hammarby och nu slog dem Häcken hemma och sådär. Hur mycket har du sett av dem? Ja, vi ska ha dem efter det här så att jag har sett mm. dem en del och... Nej, det är ingenting som jag tycker sticker ut något specifikt. Mm. Spelarmässigt då? Någon prestation eller någon som har varit liksom överraskad på dig? Nej, men det är många bra liksom. Det, mm. det märks att det är igång och som jag sagt, det är många måglada lag. så alltså det blir mycket mål i Allsvenskan för att man har, man har bra framåt och man vill... Ja, vi spelar en offensiv positiv fotboll och det, det gör att matcherna blir roliga att titta på. Att det blir mycket mål. Mm. Det gäller som sagt att få ordning på försvarsspelet så, så kommer det bli bra. Mm. Alla storlagen då? Det är ändå lite så här häpnadsväckande att eh, AIK har haft ett tufft, Elfsborg ännu tuffare, Malmö har, gått lite, ja, de har haft två tuffa förluster och sådär. Är, är det bara tillfälligheter eller? Ja men alltså när det är så här tätt och, eh, och lagen är bra liksom, mm. så, så har man inte sin dag, då får man stryk. Det är inte svårare än så. Och, det, är så, det liksom beror på vilka man har mött och så också. Det är så, liksom man säger fyra matcher men det kan bero helt på vad man har mött för lag och hemma-borta och såna mm. här saker. Så att det går inte att bara säga fyra matcher och så tror man att det är på ett specifikt sätt. Utan alla borta matcher i Allsvenskan är supersvåra för det första. Liksom. Mm. Och sen om du har lite, lite otur att möta stora lag, så att säga vad det är nu jag är hemma, mm. och få stryk där så kan det bli lite, lite krisstämpel på en gång fast det kanske är... Om man kör ut de där matcherna över 30 så är det inte så konstigt kanske. Men att det är, det blir mycket fokus så här tidigt och, och liksom antalet matcher och hemma-borta och, och mål och mm. allting. Så det blir, det blir lite skev bild ibland kan jag tycka. Mm. Det är dina kollegor, jag vet att ni pratar varmt om varandra med tränarkollegorna. Men om jag säger att jag tycker att Kalmar och Helsingborg ser svaga ut mot vad de brukar vara. Håller du med mig då? Jag tycker att Kalmar har gått framåt jättemycket de sista två matcherna. Mm. Eh, och eh, Peter har någonting på gång där, det tycker jag absolut. Mm. Trots att Enbröderna inte spelar? Nej, och det är väl en styrka att de snart är på väg tillbaka mm. Kalmar har ju ett bra lag. De var ju lite outsiders förra året. Som liksom de som folk pratar om som kanske skulle kunna vara Norrköping. Mm. De har ju inte blivit sämre i år. Men bara för att de gick dåligt förra året så tänker alla att de är inget bra. Mm. Uh, och det var ju lite så det var för Norrköping förra året. Att de gick lite sämre så tog ingen dem på allvar och så gick det så vann de. Så mm. att, de har kapacitet i sin trupp som är, som är bra. så att uh, Det blir nog inget bottenlag där, absolut inte. var då? Nej, Det är samma där. Alltså, de har ju ett, en jämn trupp, skulle jag vilja säga, där, där mittfält och framåt är rätt så bra, där de kan byta spelare rätt så mycket. Och Sen mm. är det backlinjen som måste vara frisk, och det är ju så i alla lag. Att Får du att byta där för mycket och dina stöttespelare är skadade, så är det svårt. Liksom. Så att, eh, det var starkt av dem att komma tillbaka i förra matchen efter 0 i halvlek också. Där, så att det är jämna allsvenska. Mm. Jag kan inte säga att det är något som är åt ena eller andra hållet. Mm. Innan vi bokför matchen mot Sundsvall. Du pratar ju om att du tycker att vi ger bort den. Liksom. Mm. Är, det en, är det en del av fotbollen? Liksom? Får man vänja sig vid att det kommer sådana här misstag som, som blir matchavgörande? Som uppe i Sundsvall. Tänk på Nordins och eh, utrullningen. H hur ser du på den situationen? Den var ju väldigt om, omtalad. eller vad man säger. Ja, Om man säger att vi tog ju tag i matchen direkt och vi var mm. mycket bättre. Och vi hade ett jättebra läge med DG på en kontring. Vi hade ett mål som var bortanför. Offside som var offside, 30 cm mm. kanske. Vi har en straff som är straff. Mm. Och vi har några halvlägen och de har i stort sett ingenting. Och sen så från ingenstans så får de göra 1-0. Mm. Det är klart att det blir konstigt för oss och det blir energi för dem. Mm. Men vi re repar upp oss där tycker jag och gör 1-1 ett, ett, och det känns liksom som att nu ska vi ta tag i det igen. Mm. Då gör vi ytterligare ett misstag som gör att de får en hörna som sen leder till att vi inte kan rensa bort bollen och sen mm. så gör de 2-1. Det tar mentalt men det är också framförallt när det är svårt att göra mål i fotboll. Och, eh, när vi ger bort mål då, då mm. sätter vi oss i en situation som är väldigt tuff. Eh, och Sen kommer 3-1 på en kontring också när vi hade tagit tag i andra halvlek, när vi malde ner dem ordentligt. Mm. Eh, men vi fortsätter ju och vi har några chanser och det stöds och far och han gör några räddningar och sådär. Så eh, men men det, vi kan inte ge bort mål, det, det håller inte på den här nivån. Mm. Ska du säga att det är vanligt ändå i fotbollsmatcher, den här typen av situationer, att, vi, att det nästan alltid föregås av ett misstag? Är det liksom det som skapar mål? Ja, man gör inte mål om, om, jag, om alla försvarar precis som jag vill <laughs> eller som någon annan tränare vill, då sätter man inte in mål. Det Nej, jag, med, jag menar. Och, och, alltså ett snyggt mål ett bra anfall, liksom, då, alltså, då kanske man inte pratar försvarsspel lika ofta. Men här blir det så tydligt liksom. Det ja. kanske är, valer vad man tror eller? Nej, men alltså, vi spelar ju så här att vi vill sätta igång bollen snabbt och när Jack är tagen att han ofta hittar upp i mitten om det är till någon eller till någon annan och så där. så att vi har gjort det där hundratals gånger och nu tappade vi bollen. Då blir det mål direkt för att tappar du bollen i den ytan, då är det mål mm. ehm, och nu blev det så. Det betyder inte att vi ska sluta göra så. Nej. Vi ska fortsätta och vi ska göra det vi ska göra för att det är många gånger som vi har fått bra chanser eller gjort mål på grund av att vi har gjort så här. så att Det handlar om modet där liksom. Det jag var lite besviken på som jag tagit med Norden också, det är att han, han tappar ju sig själv efter det där och blir lite för hängig och liksom mm. tycker så synd om sig istället för att vi hade bara fortsatt och kört då. Mm. Men att för misstag kommer vi alltid göra och det är det som är fotboll. Att man spelar på andras misstag eh, lika mycket som man försöker göra så bra man kan själv. Så ibland går det inte där, då får man spela på misstag. Och då, mm. då kan det vara allt att man bara lyfter in bollar i, i straffområdet så ska jag stötta och fara. Så ibland så studsar det rätt och någon gör fel och så vidare. Men det, är, det, det är finare att göra mål som, om det är liksom ett mönster som man jobbar efter som, som det blir klart Men alla mål räknas, så att jag skiter i hur vi gör målen. Det mm. får gärna vara på deras misstag eller att vi gör någonting bra, men alla mål räknas. Yes. Uh, ja nu väntar IFK Göteborg. Jag tjuvlyssnade lite igår stod och gjorde lite matchtröjor här nere. Då, då sa du att Jörgen Lennartsson, det här kanske är hemligt, men att han kommer mata, mata se sekvenser och situationer från Sönsvars matchen för att ge liksom, energi inför matchen. Ja, uh, de, är, de, är det så det eh, funkar? Att man trycker på, man ser dåliga, lag, dåliga grejer med laget och så bara... Så är det ju. Och Blåvitt gillar ju kontra. Och mm. de gillar kontra mot oss för att uh, matchen här hemma förra året så har vi också grepp på matchen och så kontra de in 1-0. Mm. Och sen gör de 2-0 också. Och i matchen borta som jag, man helst vill bara glömma så, så, så dödar de mig oss med att de lurar oss och hålla på och passa massa korta bollar. och Sen åkte de bara som vart 6-0 då. Mm. Så det är ju klart att de sakerna har de tittat jättemycket på och eh, vi släpper in ett kontringsmål nu mot Sundsvall också. Och de, de kommer ju garanterat vänta på att vi ska tappa bollar i fel lägen och sen mm. ska de åka. Så att det blir en avvägning för oss att, eh, att ha, fortsätta med vårt spel kontra att se upp eh, när vi tappar bollar, hur vi ska ligga och, och vilka, vilka spelare som är farliga hos dem och vilka ytor som vi måste döda på en gång. Så att, eh, de kommer inte komma hit och spela champagne utan de kommer komma hit och, och mm. spela eh, ett spel där de kommer försöka göra så att vi blir spelbara, liksom förande och breda och långa så att de får åka. Och det, det gillar de och, och det passade oss väldigt illa förra året så det blir nöt för oss att knäcka. Mm. Jag vet att Jack inför matchen mot Jönköping sa att eh men vi ska inte vara rädda för att låta dem ha lite boll. Liksom. Är mm. det något man pratar om och liksom switchar det egna fokuset? Man försöker hitta det som är bra och dåligt. Och... Blåvitt själva tycker inte att de har kommit in i sitt spel till exempel. Ehm, och, och det märkte man väl lite mot Karma att de är lite frustrerade även om de malde ju på rätt så mycket. Fast de hade en man med, men... v, Vissa menar att de kanske inte ens har något i sitt spel. Nej men det, är ju... <laughs> det stämmer ju inte. Men att det, är, det är klart att att man är olika bra på olika saker om man, om man jämför dem till exempel med Häcken så det är det alltså ganska stor skillnad på filosofin i just Hur man spelar så men sen när man tittar statistiskt så, så hade Blåvitt, de kortaste passningarna i Allsvenskan förra året, mm. med en decimeter eh, kortare än oss, som var näst, eh, näst kortast bollar. Okay. Vad det nu betyder, mm. men att man får för sig att de bara kör bollar och de bara hit och dit. Men nu hade de minst. Så att det är en sak vad man säger och en sak vad det är. Ja, det är det här jag menar med lite känslor, att ja, men Blåvitt kör bara långa bollar och det är hit och dit. Mm. Man får nog titta lite liksom på allt för att man ska komma igenom det. Och, de har ju ett väldigt kompetent lag som har fått behålla alla spelare från förra året och spetsar det nu med Hussein också. Så att, nej, men de, vill gå, de vill ju gå för guld och mm. de tycker inte att de har börjat bra men de har två vinster och två kryss. Så att, det ser man lite hur det ser ut. Mm. Hade du hellre velat haft en osympatisk tränare i IFK Göteborg? Eller? Mycket, hellre. Mycket hellre. Det är mm. lite jobbigt att Lennartsson är där? Eller? Ja, jag gillar honom. Ja, men du har lite svårare för IFK? Pass. <laughs> du är bra. Du sätter mig på prov här. Jag tror att jag är klar med mina frågor. Vad tyckte du om dem? Var de okej okay eller? Ja, de, är, de är som vanligt. Mm. Precis. Eh, vi går in på det. har fått en rad Lika bra att gå på den heta potatsen direkt. Det handlar ju om ditt uttalande, eller det du pratar om, att form går före... Ja men form är det som avgör liksom. Bäst spelare för dagen spelar. Mm. Och många tycker att Kalle har blivit lite osidosatt i i sin roll på kanten och gjorde det väldigt bra som anfallare. Hur ser du på den, den konkurrenssituation som är med Crespo, Astrid och varför spelar inte Kallup på topp? Frågar ett gäng. Det är alla möjliga. Det är Mats det är Ludde Olsson, det är Simon Adolfsson med Det är en jättebra fråga och, och där måste komma. Men att vi har också ett lag som där vi måste ha en hög högerytter. Mm. Och när, när Broberg gick sönder så, och Mark inte riktigt var klar, då har vi ingen högerytter. Och Crespo sätta som högerytter, tveksamt. Mm. Astrid skulle kunna gå. Mm. Uh, och vi har funderat på det ibland. Uh, men så som vi spelar med högerytter med ganska smalt inne så är det ungefär som att man spelar den som en tia. Mm. Det är ingen större skillnad uh, om man spelar tia eller höger om vi gör det på rätt sätt som vi ska göra. Mm. Uh, och Calle fick sitta första matchen men kom in efter 20 minuter och har spelat resten av det. Mm. Kommer till många bra målchanser, varit nära gjort mål. Mm. Så jag är jättenöjd med hans insats hittills. Mm. Vi har gjort sex mål, sex olika målskyttar. kallar inte en av dem än så länge. Men han kommer till målchanser och det var nära att göra den här gången. Hade två-tre bra lägen mot Sundsvall. Så att, eh, det blir lite, vad ska man säga, vilken position man har och mm. egenskaperna. typ så, Men det handlar ju om att, att vara i straffområdet och komma till de situationer där man ska göra. Och så göra mål där. Mm. Eh, och så som vi vill spela så måste vi ha en djupliktsgående forward för att det ska bli bra för att våra övriga spelare ska få de utrymmena som vi behöver. Mm. Och det finns inte någon bättre än, än Crespo på det just nu. Och att alla lag är jätterädda för honom och faller ur rätt så mycket. Och det har gjort att vi har fått mycket spel i de områdena som vi vill. Mm. Och då folk har folk sagt att vi har varit väldigt bra. Sett bra ut och det är tunga att möta. Det är mycket för att vi har en som ligger och drar där uppe. Mm. Hur nära har det varit? Då det här? Du pratar om att när har funderat kring Astrid och flytta ner och upp med Kalle, eh, Är det nära? Nej men Det är alltid nära. Vi, vi tränar ju varje dag och, och försöker ta ut bästa laget och mm. försöka få ut mest av laget framförallt. Eh, det är ju som om vi skulle haft eh, två högerbackar i jätte, jättebra form så det är fortfarande bara en som kan spela. Mm. Eh, då kan man ju tycka att man ska spela de bästa spelarna, så får han spela någon annanstans. Mm. Och, och det är, det är liksom eh, det funkar inte riktigt så, utan hur får vi ut mest? Och då är det så att den bästa högeryttern nu när har varit skadad, mm. det är Kalle Holmberg. Mm. Och då, då blir det att han får spela där. Liksom. Mm. Sen om det hämmar honom lite eller inte så kan inte jag tänka på det för att eh, vi måste få ut mest i laget. Mm. Och skulle han inte spela där eh, så, så skulle vi haft ett sämre alternativ på högerkanten. Då blir laget sämre. Eh, så det handlar alltid om att få ut mest av laget. Och eh, som sagt, jag tror att han hellre spelar där än inte spelar alls. Mm. Hur ser du på att hans roll ändå har varit? Jag tyckte att det var väldigt två olika halvlekar i Helsingborg till exempel. Första halvlek, ja, väldigt, en klassisk högerytter och kanske lite mer släpande forward i andra halvlek. Var, var det så eller var det bara som det såg ut för en någon vis som jag? Uh, nej men så som vi spelar som jag sagt med han, högersidan lite indraget så är det ofta att han ska vara bakom forwards. Mm. Beroende på hur man ska prata spelsystem, för det är ju folk som, som kallar att vi spelar 4-4-2. Mm. Det gör vi i försvarsspel. 4-4-1 egentligen. Men att, och I anfallsspelet så spelar vi tre med, flyttar upp en ytterback och vi flyttar in en ytter. Liksom vi, vi besätter många olika delar av planen som vi vill ha. Och då vad man kallar olika sorter är ju beroende på vad du vill kalla det i anfallsspel kontra försvarsspel. För att, mm. Han är en högeryttermittfältare i försvarsspelet för men han är ju som en tia i anfallsspelet mm. och då är man ju förvar. Yes. Så att, det är lite hur man vill kalla det. vad, vad det heter så att säga. men Utgångsläget är ju inte att Kalle ska spela längst ut på kritan, göra mm. översteg och slå inlägg. Och det har ju ingen sett honom gjort hittills. Mm. Och det är inte så vi spelar. Utan han ska vara i det området som, som dyker upp i straffområdet och är i och nära där och är fin framför deras backlinje. Så att, jag är nöjd med hur vi fått ut av honom hittills. Mm. Du är inne på inläggen och en fråga gäller där precis. Lite frustration över Dajes fot och Sebbe nämns kanske inte här just men hur, hur viktigt är det med kvaliteten i de sista avgörande delen där och hur, hur förbättrar man den? Man tränar så mycket man kan på det ja. och det gör Björnqvist. Han ja. har haft lite otur med att ha ont i fot sådär men att uh, han vet själv att kvaliteten var väldigt dålig mot uh, Sundsvall i många inlägg men han har också ett inlägg när han sätter den på Kalles huvud som nickar ner den utanför från 5 meter mm. som råp styr så att det blir offside. Då, eh, som är mitt på huvudet. Så att det är liksom, generellt var det för dålig kvalitet på inläggen mot Sundsvall, absolut. Eh, och det är någonting han måste jobba med, speciellt eh, Dajer. Men han gör det. Mm. Så att, eh, men allt går inte på eh, två minuter bara för att man börja jobba med någonting utan det tar sin tid. Men eh, han är med, väl medveten om det och kommer runt många gånger och, och vet att han höjer upp den sista kvalitén där så då kommer det bli många sist. Mm. Eh, angående det här du pratar om minuter och träning och sådär. Filip Stening är inne på om det räcker det för en, liksom en elitidrottare på den här nivån att bli en bra fotbollsspelare och bara träna en timme om dagen. Han syftar på att vi har korta pass och, och, och sådär. Mm. Det stämmer ju inte heller att det är en timme. Vi kanske är här ute en timme mm. men vi gör ju saker innan och efter också så det beror på hur man räknar. Men mm. att, man är på den här nivån av en anledning. Det är att man är duktig, att man är bra. Och då gäller det att få ut maximalt varje gång på matchen. Och man kan träna jättehårt, och jättelänge och jättetungt och tro att det är idén för att man ska bli bättre. Men det är lite mer, tycker jag, då, att kanske på lägre nivåer för att då behöver man träna på ett annat sätt. Här har vi spetskalitet och sånt och här gäller det att, att man är fräsch och gör saker på maxhastighet hela tiden. och Det är svårt att göra det en längre tid. Om man jämför då med en friidrottare som, som tränar 100 meter, springer 100 meter, så när den springer kanske 60-80 meter på ganska hög hastighet så måste den vila 20-25 minuter, 25 minuter och stretcha och, och innan den kan göra nästa löpning. Vi ska också göra det på maxhastighet här ute men vi, ska, vi kan inte vänta 20-25 minuter för det är någon taskig motståndare som vill köra åt andra hållet. Mm. Och då går det inte och liksom, det är jättesvårt att träna båda sakerna. Du ser aldrig en 100 meters träna på distans och då ser det ingen distans göra sista 100 meterna på max. Liksom. Men det måste vi göra. Det är så fotboll är. Och det gör det att det är jättesvårt att träna maximalt hur man ska få ut allting. Och då då väljer vi att göra det på hög hastighet, lite kortare, eh, så mycket som möjligt för att få eh, fräscha och för att kunna göra maxprestationer när det gäller. Och för att det ska vara så matchlikt som möjligt? Kanske också, eller? Det letar vi efter hela tiden. Ja. Det, det gör man ju uh, alltid. Men förr i tiden var det ju att 90 minuter skulle man träna för det var en match. Mm. Man glömmer att det är en uppvärmning, man glömmer att det är en kvartspaus i mitten och sådana här saker. Men bollen i spel i 60 minuter, mm. om, om det kan vara något att tänka på. Absolut. Bra. Hur mycket nöter de själva? Och hur mycket liksom sporrar ni dem? Och faktiskt, uh, det är också en del i frågan, liksom, att de bästa spelarna i världen... Man tycker, han tycker sig höra att de stannar kvar efter träning och frisparkar, mm. detaljer, teknik mm. och så. Liksom. Det händer här också. Ja. Så att, kommer ni på träningar bara så ska ni få se. Och jag är <laughs> jätteöppen med att ni kan komma och ställa frågor till mig på, på plats när vi ja. gör övningar och sånt. Så att, ni är jättevälkomna. Mm. Eh, från ingenstans kommer Johan P och undrar vilken är drömvärvningen? Om du får tänka en drömvärvning i Allsvenskan och sen en helt fri i, i världen. Liksom. Nej, det är jättesvårt att säga. Alltså, om jag säger någonting nu så kan det ju döda oss totalt. I eventuellt en, en, en ny spelare. Sådär, så ja, ja. Det finns ingen, ingen äh. drömvärld. Någon i Premier League då, som du bara... Nej, men det är ju det är inte dagisnivå, det här. Så att, <laughs> eh, jag har ingen, ingen favorit. Sådär, utan Den är rätt så bra, rätt så många. Ja. Varför ser du aldrig glad ut? undrar Melker? Jag är jätteglad. Det är det du med livet? Jättemycket. Mm. Och eh, angående det så är det också frågor och spekulationer med Jan Andersson som ny förbundskapten. Har han ringt? Vi har pratat ganska mycket efter det. Om vad Om livet. Om livet? Eh, vi har det nog bäst ihop när vi gör det vi är bäst på. Och inte så mycket kanske med fotbollen utan han mm. på sidan. Snackar vi sidan. Mm. Mm. Så inget snack om att du ska stå vid hans sida? Det kommer inte hända. Du, är du säker på det? Ja, ja, Varför det? Vad behöver han vid sin sida? Han behöver en förbundskille som vet hur det fungerar i den där världen. Plus att han behöver en som, som kanske till och med har varit nära laget. Mm. Albeck? Tror jag inte. Okej, okay. någon annan. Mm. <laughs> Vad tycker du om allmän vänplikt? Allmän vänplikt? Ja. Jag tyckte att det var jätte... Jobbigt att göra lumpen men jag har fattat att det var rätt viktigt och rätt bra för mig efteråt. Mm. Örebro, vart var det och vad gjorde du? I Örebro, Vi hade någon försöksgrej på fem månader. Vi mm. cyklade till allting så eh, det var rätt jobbigt. Men att eh, jag tror att det är bra. Jag tror att, att vi skulle återinföra det för att eh, det är många som behöver släppa kontrollerna på eh, tv-spelarna och röra på sig lite och mm. förstå lite vad det som gäller. Eh, mm. så, Absolut att jag skulle tycka att det vore bra om det kom tillbaka. Det handlar mer om att kanske skifta fokus på de yngre idag snarare än att vi behöver ett försvaret i Sverige? Nej, men det tror jag vi behöver också. Ja. Även om vi tror att ingen vill ha oss eller att vi är så snälla att alla låter oss vara och så vidare. Mm. Så det vet man aldrig. Och framförallt försöker jag i alla fall visa att vi gör någonting. Än att vi står här bara och bara får släppa igenom hela tiden. Mm. Jag har inga frågor men en liten hälsning och påminnelse. Du är grym Tack för att jag har dig i mitt liv, säger din syster Bella. Trevligt. Ja. Vad, hur ser din familjesituation ut här? Bor alla i stan eller? Eh, ja. Man eh, kan väl säga att... Eh, vi hade en period när, när vi, när vi flyttade till Göteborg bland annat där mm. som vi inte träffades så mycket. Och eh, det var jobbigt såklart. Och, eh, men mina barn växer upp och, och hon på sin sida skaffar en, en kille och sen så kommer vi hem och sen så får de barn och så alltså det blir kusiner. Och, mm. Så nu är de ju jättetajta liksom och träffas jättemycket och jag tycker det är jätteskönt och jättekul. Dels för mina barn, men naturligtvis för att träffa Bella tidigare mer mm. också. Och hennes kille Mattias också, som en kanonkille. Mm. Och barnen framförallt allt då. Och... Så har två bröder också? Kristoffer och... Bara Kristoffer. Bara ja. ah, okay. Jag träffar ah. inte lika mycket. Han är ju vuxen och, och jag är vuxen, så det blir inte på samma sätt. Men mm. vi träffas ju ibland hemma hos Bella när det är kalas och sådana saker. Men mm. han är följt upp med sitt trav och spelande och allting där. Så att, mm. Och det är ju en annan sida liksom, som jag inte är så inne på. Så att, är han en fulltime gambler eller? Han jobbar ju med trav så att ah, okay. mm. det är lite på det sättet då. Så att, eh, han jobbade åt eh, en gammal favoritkusk till mig när jag tyckte att trav var roligt, Pelle mm. Lennartsson. Så det var lite kul så där, att det kunde bli just det. Jag malde ju honom alltid med att han var bäst. Så där, typ. men, och vilken kusk är det? Pelle Lennartsson. Ja, var du sa till och mm. mm. eh, det. <laughs> men att, nu, han har jobbat där så, så det var lite roligt. Så, mm. Men inte alls lika mycket. Och det beror ju på att vi är vuxna och man har mm. liven går åt höger och vänster. Typ, så, men mm. ingen fara. Farsan var inne här förra uh Förra säsongen, första gången jag träffade honom. Morsan, lever hon? Eller? Ja, morsan lever. Hon ja. äh, har flyttat till sånt här lite äldreboende. Typ ja. Rullar på. Bor mm. på norr såklart. Är du rappast i käften i familjen eller är ni alla rätt så snabba? Nej, jag tror att alla är rätt så lika. faktiskt. Mm. Det är liksom axénsläktet på något sätt. Mm. Mina farbröder, det är där jag har lärt mig av kan man säga. då mm. var ju fyra bröder som satt framför så Du kan ju tänka dig hur det lät. Liksom. Och, mm. äh, ja. Man var tvungen att tänka till om man skulle få med någonting och då fick man liksom verkligen köra på. så att mm. Det var nog rätt så jobbigt för min farmor och farfar när vi var där på lördagarna för det mm. var, ju, var ju som en riksdag, polsk riksdag. <laughs> och de, är de vid liv eller? Farbröderna? Nej. Jo ja, farbröderna! Ja. Ja. Alla tre. Är, Alla tre. Är, och det är ja. samma där, det är, vi träffas inte så mycket men när man träffas så känns det precis som igår. Vi typ, mm. ja, var en som har bott i Kristinehamn som eventuellt på väg till Örebro igen. Det skulle vara kul faktiskt. Mm. Kristinehamn, värmlänning? Han flyttade dit för många, många år sedan. men är ju örebroare såklart. Ja. Varför får inte Brendan heinz -Eich lira mer, Tycker Eller undrar Martin. Han tycker att han har gjort grymma inhopp och dessutom en bra försäsong. Mm. Är det nära? Han. Ja, det är alla som är i våran trupp är <laughs> nära. Och att, eh, eh, vi tränar varje dag, och det gäller att, att man är bra. Och, Eh, Brendan vet att han är nära och att eh, han får, får toppa hoppa in i matcher nu och så vidare. Och han vet att det är en inlärning också för att Allsvenskan är väldigt speciell och han kommer ju liksom inkastad från något annat och lär sig jättemycket av att vara i närheten och se hur det funkar och, och sådana saker. så att eh, Han är där och bankar på dörren, absolut. Så att, eh, vi har den konkurrenssituationen nu att det är väldigt nära men just nu så har det varit i samma lag hela tiden. Och, mm. På något sätt så är det kontinuitet som också är viktigt men samtidigt så får det inte bli in i absurdum utan man måste visa att man har form och att man är beredd att kriga för det. Det visar väl alla byten vi har gjort och vi kan byta halvlek och vi kan byta tidigt med mm. att vi tror mycket på dem som är utanför och mm. har gjort väldigt bra inhopp skulle jag vilja säga, många matcher även om vi inte fick riktigt den effekten som jag hade velat ha den här gången. Men, men vi kan ändå göra det med, med trygghet och veta att det, det kommer kunna bli bra. Liksom. Mm. Ganska ovanligt att du byter redan i paus och i 60e minuten eller? Du brukar vänta lite grann? Mm, men eh, när jag inte är nöjd så, så byter man. Det är mm. så det funkar. Är man nöjd så, så byter man inte. Så att det är ingenting jag går och tänker på att jag måste byta en specifik eh, minut hela tiden för att det är någon form av facit. Utan eh, när jag märker att vi inte får ut riktigt det jag vill eller att mm. jag vill förändra någonting då gör vi byten och eh, eh, Nu var jag inte riktigt nöjd med, med vårt anfallsspel och då vill jag göra ett litet annat drag där då. Mm. då kommer jag in för det. Får du ta ett individuellt snack då med de spelarna efter eller? eller, låter ja, det gör du gå, man, eller? Nej men det gör man alltid men mm. det är som jag sagt förut. De behöver inte hålla med mig om någonting men att de, det är viktigt att de förstår hur, hur jag tänker. Men man har alltid diskussioner och som sagt, jag ser inte spelarna som de, de, liksom, vad de heter eller vad de är utan det är ju vad de kan utföra. Om mm. jag vill ha en specifik grej så, och den personen inte har det men en annan har det, då är det den som spelar. och Det är inte så mycket vad de heter utan det är vad, vad de kan göra. Och, mm. eh, vi fick en lite annan bild eh, när Mike gjorde på sitt sätt än, än vad DG hade gjort och vi visste att vi spelar dem lågt och då får DG, måste DG vara mer initiativrik och jag tyckte inte han var det. Då kommer Mark in och är lite smånett och får lite och lite inspel och är lite mobil där. så att, mm. Det blir en väl annan typ och det är lite så vi funderar när vi gör byten. Mm. Um, Elias undrar om du håller med om att vi är svagare i luftrummet i år än i fjol? Um, ja, det är det beror lite på hur man säger men att vi har ju släppt in lite efterdyningar av fasta än så länge mm. inte eh, Djurgården gör vi släpper vi in en fast på en hörna men annars har det varit två mål som är efterdyningar och det är klart att det är vi inte helt nöjda men det kan lika gärna vara organisationen som att det är något annat och mm. vi, har ju, vi har ju bra huvudspelare eh, i Astrid och eh, Robban och mm. Moberg och Almebäck. Och, mm. ja, men vi har det helt okej. Okay, typ, vi har inte det bästa men vi har absolut inte något no dåligt ska jag inte vilja säga. Och vi har varit farliga på fasta framåt och det är ett ganska bra tecken på att man är mm. ganska bra i löften ändå. Så att, och vi gjorde ett mål nu på hörna till exempel. Så mm. att, eh, jag skulle vilja säga att eh, vi har inte den här jätten som när Mange var men vi, jag tycker att vi är fullt kapabla på att klara av den. Uh, angående fasta så Oscar, liksom, han minns sin tid som fotbollsspelare, det alltid chattade som ha en på bortre stolpen. Han tycker att vi har saknat det. Här, liksom. Extra tydligt blev det kanske Helsingborg. Har det snarare med individuell prestation uh, ute på planen eller hur, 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 ser, hur ser det på just bortre stolpen? Nej, men om man tittar på Helsingborgs mål, om alla går in och gör det och tittar mm. på när Johan Mårtensson lyfter upp uh, Moberg och kastar ner honom, så vet jag inte om det var direkt om vi hade haft två spelare där. för mm. att uh, Kastar man omkull våran sista spelare där så då klart att du, då blir väldigt ensam tillbaka. Mm. och eh, Det var det som hände helt enkelt? Ja, det är mm. bara att ni tittar så ser ni. Mm. Eh, Bojan tycker att de krockade men eh, ja, tyckte väl att det var lite jobbigt när det vi är träffades. Det Bo är Bojan som dömer i Sundsvall också? Ja. F fanns det en, hade ni med i någonting från... Inte som, jag, men spelarna äh, hade det. Ja. Vad var det de var irriterade ja, men Just den situationen bland det det. annat. Ja. Och sen lite andra små saker som hade hänt. Då, liksom. mm. och sen, när Crespo inte får straff där då. Man kan ju tycka att den är jättebillig. Men det är ju inte vårat bekymmer. Om en, om en back är så klant att han springer in i, i Crespos rygg så han mm. ramlar. Ska man då tycka att den är för billig och därför inte döma? Och när ska man tycka att ah, men nu tycker jag att det är straff, för det var inte billigt men det här var billigt. Alltså, det är för dåligt för mig att man, mm. att man lägger in den situationen och det har jag pratat med Bojan om. Att hans liksom beslut får inte vara att, det, att, man, att den är för billig. Att han mm. stannar upp och söker den därför att han utnyttjar en dålig försvarare som springer rakt in i ryggen. Ungefär mm. som Ibland är mål att det går ut och försöker ta bollen men inte når den och sen att Någon släpar med foten. Det ju att man utnyttjar en dålig tackling. Mm. som gör att gör Det blir så. Det är inte fusk eller Man kan inte bedöma hur det är. Och ibland när man kommer in från sidan så vill man springa in framför fötterna för att få tid för att då måste jag bromsa så mm. att Du hinner skjuta. Ska jag då enligt den här bedömningen bara springa rakt över honom för att jag tycker att ja, men han springer in framför mig och han gör så här. Mm. Då blir det liksom en annan typ av bedömning. Så, ja, det fanns lite lite gammalt i det mm. eh, som vi måste tvätta bort för att eh, vi får inte tappa fokus på de här sakerna men det var många sådana situationer som gjorde att det var jobbigt för några utav våra spelare. Mm. Astrid var till och med inne i domarrummet efter matchen eller? Nej, jag var utanför och pratade. med ja, stängde jag dörren så att det Nej. räckte att jag pratade där. Han blir Men du, han du kan blir gå in i domarrummet efter ja, match? Ja absolut, så. Och, och man lugnar ner sig. Alltså ja. De och vi, så kan man prata lugnt sen och så. Det är inget konstigt. Och mm. Ibland är man bara inne och, och säger... Liksom, Bra match? Eller ja, det? eller ja. att man ni hade rätt, ni har sett situationen, för ibland får man ju visat på TV och då ser man ju att det var, de hade rätt. eller mm. så där. Så att Man måste kunna vara stor i de sakerna, men man kan också diskutera saker, att du hur uppfattades det? Det ger ju egentligen ingenting för att domslutet kommer ju inte och matchen är slut och sådär, utan det är mer, vad kan jag, hur kan jag förklara för spelarna kanske? Eller hur kan jag eh, förbereda dem på att så här funkar leg och sånt Vi hade ju en sån situation förra året när Eh, Stefan Johannesson dömde oss mot Kalmar borta och dömer straff på eh, Hagge i en sån här där man håller i varandra. Det, är det som händer ungefär varje hörna mm. och vi släpper in mål på den straffen. och, och liksom så. Och sen går det tre matcher och så och sen har vi han igen och så är det här hemma och så kommer Hagge i offensiv och ska göra samma sak och blir neddragen men får inte straff. I samma position står Stefan eh, Johannesson. Samma allting. Så jag visar de två bilderna från honom och säger mm. att hur ska jag förklara för mina spelare att det där är straff men det här är inte straff. och Det var är klart att det var jobbigt från honom för att mm. det fanns ju de situationerna. Men att, det är bara att om han säger att men här tycker inte jag att det är straffat är si men här tycker jag att det är straffat är så. Då kan jag ändå förklara för spelarna. Men mm. när jag inte kan förklara, då måste jag ha hjälp. Mm. Men Det man... är väl skärmen med fotbollen också, att man, man kommer dit. När ja, men... domaren, det blir tufft för dem. Liksom. Alltså, som jag sa till spelarna igår, vi kan gnälla på att vi vill ha straff här. Men det var ju två situationer för Jönköping så mycket har kunnat oh. ha i straff. Så jag tycker inte att vi ska lägga något fokus på <laughs> det här. Utan det är som det är. Men ibland vill man bara veta hur bedömningen var och så vidare. Så går man vidare. Typ. Så det går inte att sitta här och gnälla på något domslut. Till höger och vänster. Nej. Utan de gör sitt bästa och, och det måste vi också göra. Men ibland vill man bara ha en förklaring. Så jag kan förklara för spelarna. För det kan vara svårt ibland att förklara. Men att, att, att... Det är sträck nu och nu går vi vidare till nästa. Skulle vi ha börjat nu mot ä, Blåvitt. Så är det bara ny match, nya situationer. Kör bara. Vi vill inte ha något gammalt liggande. För att det är då det blir... Fel fokus. Inget gammalt ligg? Nej, men, nej. Det är bra. Du, jag har tre frågor kvar. Mm. Orkar du? Ja, absolut. Mm. Hur bra koll har ni på spelare utanför länet, undrar Magnus Gustafsson. Känner att ni har bra scouting där? Ja, man kan alltid ha bättre, men jag tycker att vi, vi rör oss till bättre och bättre och jag tycker att vi eh, har mer och mer koll på vad det är vi vill ha om vi skulle tappa någon typ av spelare och var den finns i så fall. Så att jag tycker att vi blir, bättre, blir betydligare med vilken liksom vilken typ och vilken position vi vill ha och där är vi ganska bra tycker jag. Mm. Eh, Anders Johansson undrar lite kring Jacko och en eventuell OS-uttagning. Släpper vi honom om han blir uttagen? AIK ah, har sagt nej tydligen skriver han här. Jag vet inte om det är Det är så. en del klubbar som har sagt nej. Ja. Eh, vi jobbar väl inte riktigt så. Utan blir man uttagen så, så, så vill vi absolut att, att det ska kunna bli så. Men man kan inte idag sitta och säga så för att om det visar sig att Oscar har brutit armen och vi har ingen och vi ligger på en position som är lite jobbig mm. och förbundskaptenen säger att Jakob ska med som, ja, som en andemålvakt. Mm. Det är klart att vi kanske kan tänka annorlunda. Mm. Så det är mycket om och men och man kan inte lägga in allting. Sådär, men att i vår grundinställning är att de som blir uttagna ska åka. Mm. Det känns som att jag hade en till. Nej, det kanske var nöjd så. Ja. Varför så får Nordin fortsätta slå hörnor, undrar Joel. Vi avslutar med den då. Nej, men man, det är klart att jag inte är jättenöjd med det, men vi gjorde mål på en hörna sist nu, mm. som han slog. Så att, eh, det är så lätt att man, att man i frustration efter en förlust mm. har alla lösningar på allting. Liksom, och, <laughs> och, eh, och det, är, det är så det funkar. Liksom. Mm. Man går på tjänster och tycker att man alla hörnor var jättedåliga. Och, och fram och tillbaka och så vidare. Och så vidare Men det är klart att han kan bli bättre på hörnor, det vet ja, det är vi är alla. Han hade grymma, alltså, om man ser på försäsongen, många av våra mål. Alltså Helsingborg borta, vi hade ja, någon... Vi, guys mål, hemma. vi hade farligt mot Jönköping nu ja. med, med grejer och vi, han gjorde mål mot Gais och sådär. Så han har förbättrat sina, sitt tillslag både mm. på hörnor och frisparkar såklart. Men vi vill alltid bli bättre såklart och, och det, det vill Norge också. så Det är ingen så men det är klart att man glömmer lätt att vi gjorde mål på en hörna den här gången och det mm. var Norge som slog den. Mm. Tack Alec för att du tog dig tid. Vi rundar av där och peppar fortsatt på IFK Göteborg hemma på söndag. Köp biljett så ses vi på matchen. Ha det bra.